allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på kanal. Den här videon är i samarbete med TGR, also known as Flying Tiger. Idag ska vi gå till någon av deras butiker, eller någon, en av deras butiker, och plocka på oss lite pysselgrejer inför Halloween, för att det är Halloween snart. Och är det någon högtid jag verkligen tycker om, så är det Halloween. Alltså jag går alltid all in med mina sminkningar på Halloween, och i år ska jag inte vara sämre. Och jag tänker att jag ska väl gå på typ, ja men typ i alla fall 2 olika Halloween-fester. Alltså jag är osäker på om jag kommer göra någon Halloween-sminkning i och med att min andra kamera är paj. Men vi ska gå till någon av deras butiker, vi ska plocka på oss lite grejer och sen ska vi göra Halloween-pyssel. Men vi kan inte starta dagen förrän jag har fått mitt morgonkaffe. So that's what we gotta do first. Jo, jag har en liten rest från gårdagens lunch / middag. Det ser ju fruktansvärt äckligt ut så här. Men det här är grönsaksbullar med lite tomatsås. Och så har jag lite gammal pasta i kylen, så jag tänkte jag ska värma på det. Jag har massa smink uppradat framför mig, så jag tänker att jag ska värma mat, dricka mitt kaffe, sminka mig lite, samtidigt som jag kollar på Antonios video. Ah, vad det var! Sen ska vi ta oss in till stan. 2 ska jag vara med på en inspelning, men jag kan berätta mer om det då, för att nu har vi suttit här alldeles för länge utan att göra någonting. So let's go! Vi har precis filmat klart vodden som kommer upp på Bris kanal. Vet du ungefär när? Jag tänker att den kanske hinner klippas och blir klar till några veckor. Men annars kommer det nog dröja någon månad. Mm. I'll let you know när den kommer ut. Ja, exakt. Vi pratar om självkänsla. Ska ni till tunnelbanan? Det var tanken. Ja, jag ska också. Men ja, en vodd om självkänsla på Bris kanal kommer komma snart. Plocka på mig grejer. Jag tror att jag käkar mat hemma, så att nu tänkte jag åka hem direkt och så ska jag visa vad jag fick med mig hem. Och tanken är då alltså att jag ska göra lite Halloween-pyssel. Och jag tänker mig att det jag ska göra är typ vad man kan tänkas behöva om man planerar för Halloween-fest. Så det kan vara allt ifrån förberedelser för typ vad man ska ha på sig till om man ska käka någonting eller om man behöver lite rekvisita. Så ni får helt enkelt se när jag kommer hem sen vad jag hittar på. Ja, lite. Nu är jag hemma igen och har varmt mat. Jag är så himla hungrig, så jag tänkte att jag ska sätta mig och käka upp maten i lugn och ro och kolla lite på Outlander, för min kompis Vicky har fått det att bli helt beroende. Hon vet att alla serier som hon kollar på och tycker om, tycker jag om. Det roliga med Flying Tiger är ju att det är så himla billigt. Det kostar ju knappt någonting att köpa grejer därifrån. Okej, nu ska jag rada upp allting som jag, och som jag förklarade innan, så ska det här kunna vara lite så här när en Halloweenfest ska äga rum. Så,
på en fest så måste man ha chips. Och det är för mig ett under. Alltså det här är så gulligt. This is a brown bag of potato chips with salt. Enjoy. Yeah, I think I'm gonna do that. I'm gonna enjoy. And then vegetable chips. Och här då. Här är så här förkläde med blod. En så här flaska med fake blod. Så jag tänker så här, och det är till textiler, så det menar jag att man ska spruta kläderna med sånt här blod. Och för att det ska bli lite mer effekt på den här så kan man ha på lite sprutblod. Så det ska jag göra. Sen är det sånt här halsband som ska se ut som blod som rinner. Alltså att man har fått typ halsen skuren och det rinner blod från halsen. Så här ser den ut. Det är ju rätt coolt ju. Det kan, tror jag, kan bli en rätt snygg effekt. Om man har lite läskig sminkning. Och sen typ förklädet med blod på. Och så sprutar man ner lite blod på sig själv. Vi har mer saker. Här är om man ska karva pumpor. För jag har alltid upplevt att man har rätt dåliga verktyg. När man ska göra lite pumpafigurer. Så, eller på en aubergine, det kan man också göra. Och här finns det lite verktyg. Skitsmart ju. Och sen om du ska skicka inbjudningskort. Svarta och röda kuvert till inbjudningar. Den här tycker jag om. Det är ett dödskalleglas. Så har man. Så om du har fest eller om du är bjuden på fest och du vill ha din dricka i fred och inte blanda upp det med någon, då kan du ta med dig ett dödskalleglas. Why not? Istället för att skriva namn på så tar du med ett eget glas. Det tycker jag är smart. Och här. En peruk. Jag måste prova den. Wow. So. Black is not my color. Vad sjukt att se sig själv i en annan hårfärg. Alltså jag får ju mina ögon att poppa. Men man kan ju faktiskt göra någon cool frisyr. För det är ju väldigt långt och fint hår. Så om man gör någon frisyr av det så kanske det inte ser så illa ut. Vad tycker ni? Jag tyckte att den här var, alltså det är verkligen, alltså vi snackar typ 25 spänn för en peruk. That's nothing. Det fanns även silver och blond, om jag inte minns helt fel. Gummisnoddar ifall man behöver göra en frisyr. Och sen, nu kommer väl vi mer till det här pyssliga. Här finns det, jag har alltid velat ha en sån här. Alltså, det är min dröm. Eller det är kanske inte min dröm. Men jag har alltid drömt om att ha en sån här klappa hemma. Och jag var så glad när jag såg att det fanns på Flying Tiger. Men här! Det här ska jag pyssla med nu. Jag har pennor. Det är så satisfying att färglägga såna här böcker. Här är ett pussel också. Ser man. Det är ett pussel som man kan rita på själv. Och så får man lägga ihop pusselbitarna. Jag tänker att min systerson ska, jag ska rita någonting på den så ska min systerson få det. Jag tänkte även visa skämtkanyler. Kanyler, det är kanyler. Och den här kan man ju fylla med fejkblod. Jag vet att Antonia gjorde det i en gammal Halloween-look för några år sedan. Där hon var en så här läskig sjuksköterska och så sprutade hon ut blod ur den. Och det såg så himla creepy ut. Savior of the day. Hooray, hooray, hooray. Spännande ut.
med ett sånt här förkläde. Det står att det ska torka i 2 timmar. Så jag får ju spruta lite och låta det torka över natten. I can be a butcher's wife for Halloween. Det är väldigt fast plast på den här. Men jag tänker att det ska bli lite mer... Det ser verkligen ut som blodsplätt. Blodsplätter. Gud vad obehagligt det här ser ut. Jag vart verkligen illa till mods nu. It looks like I literally stabbed someone to death. Jag vart jätteilla till mods. Jag tyckte det var jätteobehagligt. Wow. Men tänk liksom det förklädet. Med det här halsbandet. Det är rinnande blod överallt. Och så är peruken. Och så får man bara göra någon läskig sminkning. Och den här. Oj. Så har man de här sprutorna också. Eller kanylerna. Så har man ju hela Halloween-kittet. I en och samma butik. Och det är så fruktansvärt billigt. Alltså jag berättade för Antonia. Vad allting har kostat som jag fick med mig hem. Och hon bara. Här lägger jag alltså tusentals kronor på olika butiker. När man kan få det för... Alltså under 100 i en och samma butik. Jag bara, I'm smart, I'm loyal. Ja, så att nu ska mitt blodiga förkläde få torka. Glöm inte bort att gå till Flying Tiger om ni behöver Hollywood, wow Sarah. Gå till Flying Tiger om ni behöver Halloween-prylar för de har bokstavligt talat allt och lite till. Alltså jag har så mycket bra grejer hemma nu. Och jag ska fortsätta pyssla med den där. Glöm inte bort att kolla på videon som jag och Antonia gjorde. Håll utkik i framtiden. Jag kan säkert säga till på Instagram eller någonting. När den här prisvodden kommer upp. Och så ses vi igen. När jag lägger upp nästa video.